Nummer 7. Bestämmer hjälp av första och andra derivatan. Eventuella maximi- och minimipunkter till kurvan y är lika med. Okej, så har vi y är lika med x upphöjt till 3, subtraherar med 15x upphöjt till 2. Så har vi y' är lika med 3x upphöjt till 2, subtraherar med 30x. Y bis är lika med 6x, subtraherar med 30. Okej, så har vi, om vi y prim är lika med 0, så har vi 3x upphöjt till 2, subtraherar med 30x är lika med 0. Så har vi x, blir 3x där till och med. X subtraherar med, de säger någonting där, 10 är lika med 0. Så har vi x sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med 10. Nu ska vi testa på de två. Så har vi y bis 0. Så har vi tittar på 6 multiplicerar med 0. Så tar vi med 30 och det är mindre än 0. Så har vi, betyder att den från stor till mindre. Alltså jag pratar om k-värde. Det här är eventuellt maximi. Punkt. I viss 10 är 6. 6 multiplicerar med 10 subtraherar med 30. Det är större än 0. Så det är minimi. Vad ska vi göra? Maximi och minimipunkter. Så har vi maximi. Punkt. Och sen minimipunkt. Så tar vi när x är 0 och när x är 10. Tittar vi på värde så har vi x upphöjt till y av 0 är lika med 0. Är 0. Y av 10 är lika med 1000 subtraherar med 1500. Så får vi negativ 500.